Men hej och välkomna till Andreas Jesusflum här i... Vart är jag? Jo, jag är i Lettland. Och i en skog i utanför en stad som heter Cesis. I Lettland. Och vad händer i videon? Ja, jag ska ta mig till Estland. Till något som heter Pärnu. Men först ska vi... gå klart den här lilla vandringen. Ni såg förra videon, hoppas jag. Om ni inte gjorde det så är det bara ner på kanalen och kolla. Det finns en liten flummig vandringsvideo från en nationalpark här. Vad det nu heter. Det kan jag skriva här under. Det är en nationalpark här i Lettland. Men vi går tillbaka till staden och börjar vår resa mot Estland. Har ni varit i Estland? Jag har inte varit i Estland. Det blir sista landet på denna resa. Så det är lite vemodigt. Men nu kör vi en resevideo från skogen till beachen i Estland. God morgon. Då är det en ny dag här. Och ja, som ni såg förr, som ni såg i tidigare videon, så käkade jag lite lunch. Och det var det jag gjorde igår. Så nu har jag bara egentligen chillat. Gått runt lite av, men det fick ni inte se. Så ni får komma hit till Cesis istället. Men ja, jag sitter här med min kopp te. Som grön te. Och vi ska ju ta oss, först ska vi ta oss till Riga. Och sen ska vi ta oss till Pärnu. Så häng med. Fortsätt häng med. Vi har kommit ut från skogen och kommit in i det här vandrarhemmet. Det är väldigt fräscht vandrarhem. Men det är väl ingen vibe direkt. Men vi kör busstation nu. Busstation. Skål. Ja, nu är vi tillbaka på busstationen som vi var på i några videos här sedan. Kanske två videos här sedan. Och vi ska åka en buss nu. Oj, oj, oj. Någon av de här bussarna som står här. Jag ska ta oss tillbaka till Riga. För, ja. Skulle jag haft en bil så är det bara 2 timmar härifrån. Men med lokalbussar dit jag vill.
är lite svårt. Tyvärr. Så jag har börjat 2 timmar från det dit jag ska om man skulle haft bil. Men i och med att jag måste åka tillbaka till Riga i 2 timmar. Och sen så tar man ut Pärnu med en annan buss. Så tar det ungefär 5 timmar. 5-6 timmar. Ja. Så jag skulle rekommendera om ni är i de här länderna. Och om ni undviker de här stora städerna. Tallinn, Riga, Vilnius. Att ha bil. Skulle jag säga. Ja. Att rekommendera. Så man kommer ut på landsbygden lite och enklare. Det är nog ett perfekt ställe för så här vanlife då. Men nu kör vi. Se när vi kommer. Då har vi kommit fram till Pärnu. Och bussresan gick bra. Men vi fick det som hände var att vi blev samlade på gränsen. Passkontroll. Lite oväntat. Men det var ju ingen Serbien-Ungern tid, utan det var väl en 20 minuter vi fick stå. Det var några personer på bussen som, jag vet inte, de kanske inte hade visum i Europa eller något sånt liknande. Men till slut fick de åka med dem också. Så alla hamnade på bussen igen. Nu ska vi ta oss till vandrarhemmet. Ska det bli intressant att se vad det här är. Kostar 22 euro. Spänningen är olillig. Men det här ska ju vara en riktig beach town på sommaren. Nu ser ni, jag har ju tjocktröja på mig. Det är ju höstväder. Men får se hur länge vi stannar. Om det blir en natt eller två. En natt på vandrarhemmet, sen så får se lite vad vi har för vibe. Annars blir det åker vi till Thailand väldigt snart. Eller Thailand. Jag önskar tänka nu. Tallinn menar jag ju.
Jag har kommit till beachen här i Pärnu. Och jag checkat in på mitt vandrarhem. Som tagit från en film av Freddy Krueger's Terror på Elm Street. Väldigt liknar en film, trean tror jag det är. Som utspelar sig på ett sjukhus. Jag tror det är vart ett gammalt sjukhus här. Kolla bara hur det ser ut här. Kolla på inredningen, mitt rum. Ja. Riktigt bra vandrar. Betalar 22 euro för detta. Jag ska stanna här en natt. Se om jag överlever. Om inte Freddy kommer och väcker mig. Men jag, det är ju för ungdomar tror jag. Det handlar väl om. Så jag är ingen ungdom, så jag kan nog vara rätt lugn. Det här är i alla fall The Lady Beach i Pärnu. Har vi tagit oss till. Det är faktiskt en topless beach. Men på sommaren, nu har alla kläder på sig. Men, vad ska vi göra i Pärnu nu? Ni är ändå bo på en skräckvandrare. Jag får se om jag stannar ena till. Men då ska jag byta vandraren till ett kanske ett hotell. För det är också väldigt vanligt för oss svenskar historiskt att komma till Pärnu nu. Och gå på spa. Det är lite av en spa. Spaplats. Väldigt mycket. Om man går in på Booking och kollar på spa-resorterna som finns här omkring. Så det är väldigt många svenskar som har varit här. Ser man på recensionerna. Så det kanske jag ska göra. Kostar ungefär en tusenlapp för ett dygn. Det finns några stycken. Det är om jag är sugen på att lägga ut 1000 kronor på det. Eller så åker vi till Tallinn. Men det är bara följa så får ni se vad som händer. Men det är väldigt härligt. Väldigt Long Beach. Det är också även kallat Estlands Miami Beach. Men jag är ju här på fel säsong. Jag är ju här i slutet av augusti. Närmare bestämt. Men vad är det för datum när jag spelar in detta? 26 augusti. Ja, men tack för att ni har tittat. Så ses vi i Pärnu i nästa video. Och vad vi gör, det får vi väl bara se. Ha det bra, ciao!